presentera mina kompisar Mumintrollet och jultomten som ska komma upp och köra en rap battle. Välkomna! Som inte fattar att toppen och kola är synonymer att bryta sinnesfag i urina om brottet och kommer genom störstningar med det mediummålet. Krävs det urina för att lära din figur? Du klarar uppenbarligen inte. Jag behöver ingen introduktion. Vi känner alla mannen med jul som ambition. I väsentliga stora, söta och små. Är du toppar som vän? Jag är toppen, hallå. Du är ett misslyckat problem med en pojkekomplex. Så jag säger det rakt ut, och jag har en flex. Hon säger, tomten är far till alla barn. Jag och min mamma Satan, en vet i vilken Berkules. Snackar och skit om min mamma så vill inte käkele. Hasta, fullmostinen, mosterlagningen. Troffrisial i den värsta lagningen. Mamma, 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 mamma. Det enda du kan göra är att stamma, mamma, mamma. Muminveckan är världens sämsta present. Tove Jansson, hon är världens sämsta skribent. Du är den sämsta rapparen jag någonsin känt. Jag är julens svar på sitt present. Vart jag än går så har jag fjällklang. Jag står för världens största arrangemang. Jag vinner en battle, jag droppar basen. De inte gubbar, slå i glasen.